Välkomna tillbaka. Hasse Aro här, det är Krimkvart. Välkommen hit. Tack så mycket. Vad ska vi ta upp idag? Ja, nu har vi ju fått förmodligen det sista ordet sagt i ett väldigt uppmärksammat mål, nämligen Arboga-morden, som nu inte är pluralis längre, utan det är singularis, Arboga-mordet. Hon var ju åtalad, Joanna Möller, för 2 mord och 1 mordförsök. Det gällde ju dels mordet på hennes pappa och mordförsöket på hennes mamma, där hon tillsammans med sin dåvarande pojkvän skulle ha utfört det här, menade tingsrätten. Och sen så var hon dessutom åtalad för mordet på sin exmake ett år innan, 2015, på samma ställe i samma sommarstuga. Och det här fälldes hon för i tingsrätten och blev dömd till livstid för båda gärningarna. Nu kom då hovrätten med sin dom igår. Och då är det så att hon frias faktiskt för exmakens död. Att varför gör hovrätten en annorlunda bedömning? Ja, många som jobbar med juridik ställer sig frågan tvärtom. Varför gjorde tingsrätten den bedömning som de gjorde? Och då var det väl så att hovrätten diskuterar ganska noga det här med makens död. Han hittas ju drunknad nere vid sjön. Men man kan inte visa hur han har drunknat eller varför. Och då, bland annat så ville man då, i tingsrätten gjorde man ett stort nummer av det här som kallas för kiselalger. Mm, att han hade för lite kiselalger i lungorna, för det skulle finnas mycket mer i vattnet utanför och därför kan han inte ha drunknat där utan någon annanstans. Plus att hon hade ju då pratat med flera personer att hon ville bli av med honom och fråga om de kunde hjälpa. Och så här. Och hovrätten säger att hon har väldigt låg trovärdighet. Man kan inte tro på hennes berättelse. Ja, det var väldigt många historier om vad hon hade gjort den kvällen. Just det, precis så här. Och hur hon hade hittat honom och hur hon agerade och sånt där. Och hovrätten går igenom att säga att hon har väldigt låg trovärdighet. Och så dessutom dömer man ut det här med kiselalgerna. Och där måste jag säga, för jag hörde förhöret i tingsrätten med experten som pratade just om kiselalger och förekomsten i vattnet och förekomsten i lungorna. Jag tyckte att han redan där dömde ut det här. Att det här, vi kan inte dra några slutsatser alls på det här. Ändå gjorde tingsrätten det. De gjorde ett ganska stort nummer av det här med kiselalgerna. Jag menar att det var bevis för att han faktiskt blev mördare. Men hon har ju fortfarande en dömd till livstid för då mordet på pappan och mordförsök på mamman. Spelar det någon roll egentligen att hon blir frikänd? Nej, det spelar ju inte straffmässigt, det gör det ju inte. Men hon säger ju då att tingsrätten säger då, trots att man går igenom det här, så säger de att men det finns egentligen ingenting som motsäger att det finns en olycka. Man kan inte med säkerhet säga att exmaken blev mördad. Det kan ha varit en olycka och då kan man inte döma någon för mord. Och då ska ju grundbulten vara att man friar hellre än att fälla. Precis, och det är det man gör här nu. Och då i samma dom blir det ju så att det här bedrägeriåtalet som hon hade, för att man menar att den här livförsäkringen hon tog på honom var bara ett sätt att lura till sig pengar efter att ha mördat honom. Men det avslås också, så hon får de pengarna hon har fått utbetalt, får hon behålla. Så där finns det en skillnad då. Men straffet blev ju ändå detsamma, livstidsfängelse för mordet på pappan och mordförsök på mamman. Och för hennes ex-pojkvän då, där Mohammad Rajabi, så blev det samma straff i 14 år. Och där säger de då att när det gäller den delen, så säger de att hennes delaktighet är så stor och så avgörande att hon i likhet med Mohammad Rajabi ska anses vara gärningsman. Mm. Du sa att sista ordet troligtvis är sagt, men hon har ju sagt att hon vill överklaga. Vad är sannolikheterna för att högsta domstolen ska ta upp det, tror du? Liten. Jag tror att den är liten för att det finns, alltså för att högsta domstolen ska ta upp det, så måste komma in nya bevis eller måste finnas väldigt konstiga saker i det här som man inte har utrett, och så verkar inte vara fallet. Så att man kan ju alltid överklaga, men de flesta överklagande till domstolen de går inte igenom helt enkelt. Så troligtvis avslutat, men igår så började också en annan rättegång som också. Precis, och den ska vi prata om sen. Ja, för ja. Kan vi konstatera att idag är det faktiskt årsdagen av en sån där händelse som vi alla minns som var med då. Och då pratar vi förstås om mordet på Olof Palme. Just det. Och det är ju 32 år sedan han blev mördad idag. Och jag kommer ihåg den här natten väldigt väl. Jag jobbade nämligen på Radio Stockholm, blev inkallad. Min första reaktion var att nej, jag tror inte på det här alls.
Jag trodde att det var, min chef ringde, så säger han så här, jag ligger och sover. Jag har varit ute och festat som alla andra har den natten av någon anledning. Även min chef, Pelle, hade varit ute och festat. Så ringer telefonen vid 4-tiden på morgonen och så säger Pelle: hej, det är Pelle, det har hänt något fruktansvärt. Olof Palme har blivit skjuten. Och jag säger bara, ja visst, eller hur? Jättekul, Pelle, jätteroligt, lägga på och så ska jag somna om. Men så är det något som gnager i mitt huvud. Han säger nämligen Olof Palme. Det sa man aldrig. Man sa bara Palme. Så att då går jag upp och ringer upp och frågar, är det sant? Ja, det är sant. Och alla som var med kom ju precis ihåg själva momentet precis hur det var, när man fick veta det. Ja, just det. Och den har ju då vuxit till en av de största mordutredningarna i världen, kanske den största. Det sägs att det ska ta 9 år att läsa in allting om man sätter sig och börjar läsa, vilket är omöjligt. 130 personer har erkänt den här gärningen. Och fortfarande kommer det in tips om det här. Och som alltid när det är årsdag så väller konspirationsteorierna upp igen. Nu är de på gång igen. Nu dömer man ut hela utredningen om Christer Pettersson. Jag har bjudit in Christer Pettersson som är förundersökningsledare och leder Palmeutredningen. Välkommen. Tack. God morgon. God morgon. Det sägs att du har sagt att du avfärdar Christer Pettersson, att det var inte han. Men det, jag såg det här uttalandet, jag tycker det verkar vara en övertolkning. Ja, därför att jag har ju sagt att det finns ju en person i världen som är frikänd från Palmemordet, det är ju Christer Pettersson. Mm. Dessutom är han död nu, och ska jag kunna inleda en förundersökning eller koncentrera förundersökningsåtgärder mot honom, så måste jag få till en resning i högsta domstolen. Och det kommer jag inte få mot en död person, så att för mig är det en person som inte jag arbetar med. Och alltså inte intressant för mig som förundersökningsledare. Nej, därför att juridiskt är det, kan man säga, stängt i spåret. Det tar 9 år att läsa in den här utredningen, sägs det. Jag vet inte hur man räknat ut det, för det är väl inte någon som har gjort det och sen mätt tiden. Men, och du har ju kommit in relativt ny i det här. Hur har du tagit dig an det här enorma materialet? Man får ju respekt för materialet, men det finns ju ingen rimlig chans att man ska kunna läsa igenom alltihopa, utan jag har ju koncentrerat mig egentligen på att utgå ifrån brottsplatsen, att få det klart och tydligt utrett vad som har hänt där, vilka som har varit där, vilka som har sett någonting och så vidare. Och sen därifrån då försöka bena ut vad som har hänt, och hellre det än att göra tvärtom, det vill säga att starta med en teori eller en idé om vad som har hänt eller vad som ligger bakom det hela, och sen försöka anpassa fakta in i den teorin, så går jag den andra vägen. Ja, men så gör man ju alltid vid mord. Man börjar på brottsplatsen, ser vad finns det för spår där, och sen så hur har personerna hamnat där. Sen vidgar man ju, det är så det går till en mordutredning. Men det hände aldrig egentligen med den här mordutredningen. Nej, och det är väl det som är lite den kritik jag har, att man låser sig fast ganska tidigt för olika teorier och olika spår. Först var det ju den här PKK-historien som drog igång, och sen så även då Christer Pettersson. Det innebär ju att då koncentreras utredningsresurserna på det, och det har ju betytt att vi har en hel del att göra även nu 32 år efteråt. Men de avvägningar som gjordes då, innebär det att det i princip är omöjligt idag att lösa det här? Jag har ju sagt att jag är positiv till att vi kommer att kunna lösa det här. Det kan ju låta lite naivt eller dumt, men man har haft 32 år på sig. Ja, men nu är vi ett gäng nya personer som kommit in i det här, och vi tittar på saker och ting med nya ögon och fräscha ögon och ser om vi kan göra andra tolkningar och kanske göra mera, vad ska vi säga, annorlunda analyser av vad som har sagts och vad som har gjorts. Så att jag tycker att det känns meningsfullt att arbeta med det här, och annars hade inte jag tagit det här jobbet heller. Men om vi då gör som du säger, vi börjar på brottsplatsen. Mm. Om jag då säger att alla tecken på den här brottsplatsen tyder på att det var en slumpmässig utförd gärning. Mm. Vad säger du då? Då säger jag att det är en teori bland många, och det är väl en teori som har en del för sig, men jag tänker inte här och nu tala om vilken teori som jag anser mest trovärdig. Men om jag fortsätter spekulera och vänder på det hela. Om man nu har en konspiration och man vill döda en statschef, är inte det första man gör då att ta reda på en plats och en tid när man vet att personen ska vara där, och så utgår man från det för att kunna planera gärningen men också sin flyktväg? Borde inte det rimligt i en plan?
Det kan man tycka. Jag har ju själv inte liksom planerat något statsministermord eller politikermord tidigare, men en lämplig ordning är väl att ett ställe där en person man vet uppehåller sig, för sig vid hemmet eller arbetsplatsen, att det vore mer naturligt än den här gatan ute mitt i Stockholm City. Och för de som inte minns det, så var ju statsministern Olof Palme tillsammans med sin fru på bio. Det var ju inte någonting som den stora allmänheten kunde känna till. Inte ens han själv visste att han skulle på bio den kvällen. Och så kan det ju vara faktiskt. Så kan det ju vara. Och sen när de gick hem är också viktigt att de hamnade i korsningen Tunnelgatan Sveavägen. Det visste ingen av dem förrän någon minut innan, när de beslutade sig gå över Sveavägen för att Lisbeth Palme ville se i skyltfönstret där. Så att om de här walkie-talkie-männen stod och väntade så kunde de ju få vänta väldigt länge också. De kunde ha tagit tunnelbanan hem. Men Christer, du säger att du är positiv att ni arbetar på ett annat sätt sedan ungefär ett år tillbaka. När kommer ni kunna presentera ny fakta i den här utredningen? Det är svårt att säga om. Jag har ju sagt att min horisont är när jag går i pension, och vi får väl se om myndigheterna ändrar pensionsålder, men annars är det 9 år framåt som är min horisont, och min förhoppning är att vi ska kunna komma med ett resultat tidigare än så. Okej, då får vi önska lycka till. Tack. Tack så mycket för att du kom hit, Christer. Vi ska fortsätta med lite mer modern polisutredning, eller nyare. Och det handlar om de här nya kamerorna som man nu har beslutat att testa. Och det är kroppskameror. Ni ser den där på axeln på polisen där. Här har vi. Och den filmar det som händer hela tiden. Så att när de gör ingripande så finns det bildbevis. Och Malmö har blivit ett pilotprojekt för detta. Och där har man filmat flera insatser, och nu så har den första filmen lämnats in som bevismaterial i ett ärende, och det handlar om en 16-åring som blev knivskuren, och det är första gången som man ska testa bevisvärdet på det här materialet. Mats Karlsson, som är biträdande polisområdeschef i Malmö, vad hoppas ni ska kunna hända med det här ärendet med 16-åringen och kameran? Vad kan kameran göra där, tror du? Ja, jag sitter i bilen, så att ibland går pipen innanför varningssystemen i bilköerna i snökaoset. Jag kan börja med att säga att det är precis uppstarten på ett nationellt projekt. Så det är väldigt tidigt att uttala sig egentligen. Men det är ju, vi är med i projektet med kroppskameror likväl som Stockholm. Några lokalpolisområden. Hör ni mig bra? För jag hör mig själv. Vi hör det ganska bra. Ja. Vi har haft bättre uppkopplingar. Så att det är precis i gångstartsättningsfasen. Men det har varit då ett ärende där en ung pojke blev knivskuren. Där det finns film från platsen. Inte på någon gärningsman eller så. Men utredaren har då sett att de har nytta av filmen för att se vad som såg ut på platsen. Det kan vara vittnen som är dokumenterade på det sättet som vi kan komma i kontakt med och så vidare. Så det är ett intressant scenario. De här kamerorna sitter ju på polisen och filmar hela insatsen, men de kan ju också användas så att säga mot polisen om någonting går snett. Har det varit någon diskussion om detta inom kåren, att det här faktiskt blir en slags övervakning av polisernas jobb också? De är diskuterade alla aspekter, och de är ju testade sedan innan, bland annat i Stockholm, och vi har haft några ett fåtal här som jag känner till i Malmö till exempel. Men jag vill betona det att de är inte igång hela tiden, för det skulle innebära en väldigt svåra överväganden var polismannen får vända sig och titta, för att vi ska inte filma allting i samhället, utan de aktiveras av polismannen när det finns en sådan situation som kräver att de ska aktiveras. Och då kan det dokumenteras. Så det kan vara allt från den här typen av händelser när vi går in i ett ärende. Eller att vi blir attackerade av någon. Eller vi tjänstgör vid en demonstration där vi inte kan ingripa. Men vi kan kanske filma de som står och har plakat som är hets mot folkgrupp. Det finns mycket, många användningsområden. Tack så mycket för att du var med oss den här morgonen och berättade. Tack också, Hasse Aron. När vi kommer tillbaka så gästas vi av Strage.